Vi har till motledning 3 Hummingbird, Keikalo för 8 Ingrosso. Som andra häst följer ett Global Touchdown, galopperar ett Global Touchdown. Det har vi som andra häst efter en lucka, Smile of Mine. Sen följer med som tredje häst 6 Vichy Vera. Vi har sen 9 Rhyme i Broline, 4 Castle Hall, 5 Dream Casino. I täten har vi har 500 meter passerat på 15,2 och då får vi en ny ledare i 6 Vichy Vera. Leder här 1500 meter till mål, närmast full. Diskvalificerad nummer 2, Västerbo Kalua, Erik Holm. Som andra följer 3 Hummingbird Cake, sen har vi 7 Smile of Mine, sen följer längre ner på innerspår 9 Rhyme i Broline. Fram i andra spår 4 Castle Hall och klungan avslutas av 5 Dream Casino. 6 Vichy Vera i täten har här 1200 meter till mål, kommer strax upp till varvning. För nu på snett på utsidan av 4 Castle Hall, varvet baseras på 17,8. Vi har rygg på ledaren 3 Hummingbird Cake. I det andra paret utvändigt följer nu 5 Dream Casino. Vi har sen invändigt som 3D7 Smile of Mine. Media klungan följer nu 9 Rhyme i Broline. Efter en lucka sen 8 Ingrosso och 1 Global Touchdown. Vi har dem ute på slutvarvet med 6 Vichy Vera i täten. I andra spår ser vi 4 Castle Hall. Så följer 3 Hummingbird Cake. Med sen i andra spår där har vi 5 Dream Casino. Sen följer in som 3D7 Smile of Mine också med i andra spår 9 Rhyme Broline. De är ute på den sista bort den långsidan med 6 Vichy Vera i täten. 4 Castle Hall i andra spår. Vi har rygg på ledaren 3 Hummingbird Cake. Sen följer längre ner på innerspår 7 Smile of Mine i andra spår där 5 Dream Casino och via 3D spår nu en avancerande 9 Rhyme Broline. In i slutsvängen 6 Vichy Vera, snett på utsidan 4 Castle Hall, fram i tredje spår 9 Rhyme i Broline, ryck på ledaren 3 Hummingbird Cake. Sen följer paret 7 Smile of Mine och 5 Dream Casino. Strax i slutsvängen in på upploppet 6 Vichy Vera, i andra spår 4 Castle Hall och i tredje spår 9 Rhyme i Broline. Inne på upploppet 6 Vichy Vera, närmast följd av 9 Rhyme i Broline. Vi har dem här mitt på upploppet 6 Vichy Vera. I andra spår 9 Rhyme i Broline som går fortast, så vi får in något mål 9 Rhyme i Broline.